Vi ses ungefär en timme en gång i veckan. Brukar lägga det efter en föreläsning här på skolan. Och hjälper den här studenten att strukturera och planera sina studier. Vad är det som ska göras den här veckan? Vad händer i kursen? Och ibland sitter vi ju bara och pluggar tillsammans och hjälper till och stöttar och pushar lite och motiverar. Att vara mentor innebär att man är ett stöd för en student som har en funktionsnedsättning som behöver till exempel hjälp med struktur, planering i sina studier helt enkelt. Det är alltså studierelaterade frågor det handlar om. Man träffas kanske 1-2 gånger i veckan eller mer om man läser samma kurs. Men annars kanske det handlar om 1-2 gånger i veckan. Träffas för att följa upp hur har veckan gått, vad kommer att man behöver göra nästa vecka och att man helt enkelt stöttar den andra. Det är ett uppdrag där man även växer som person själv när man är mentor. Man lär sig om bemöta olika människor. Man får nya kontakter och man lär sig lite om sig själv också. Det är ju samtidigt som jag sitter där, det hör ju till mina studier eftersom vi går i samma klass. Så jag får ju ut saker av att sitta där också. Det är inte som att det är en timme som går bort till ingenting. Utan det är ju, jag behöver ju planera mina studier också och vi diskuterar föreläsningar och vi pluggar tillsammans och det hjälper ju mig också. Det krävs för att bli mentor, förutom det formella, att man gör en ansökning. Ligger ute på lediga anställningar på Högskolan Väst hemsida så krävs det att man tar ett intresse för andra människor. Att man tar uppdraget seriöst. Man behöver inte vara expert på ämnet utan här handlar det om att möta en annan människa i dess funderingar och frågor. Man behöver följa upp så man behöver ha en planering och en struktur själv. För att bli mentor så gör man då en formell ansökan på Högskolan Väst hemsida under lediga anställningar. Eller innan dess kan man även kontakta oss samordnare för att få mer information om vad det innebär. Om vad ersättningen är och hur man söker. Vi ställer alltid upp och svarar på frågor så gott vi kan. Jag rekommenderar varmt att man söker ett uppdrag som mentor. Dels för att man gör detta viktiga uppdrag för någon annan person i behov av stöd. Dels för att man lär sig själv mycket på vägen. Så jag tycker absolut, och Högskolan Väst är i ett stort behov av mentorer, så absolut sök. Alla kan ju göra det, det är ju inget svårt jobb. Det är bara att vara medmänsklig och hjälpa till liksom.